Klimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören. Och Ramirent. Ja, Joakim Nygård, du är en av de verkliga nyckelspelarna i år. Hur har säsongen känns för dig? Ja, det känns bra tycker jag. Jag tycker jag började bra och laget gick bra, jättebra i början också. Så. Sen kom jag väl in i lite svacka, gick lite tungt poängmässigt och gick väl tungt för hela laget. Men sen fick jag en ny omgivning där med Tangen och Linus Persson. Och sen dess har det flyttat på riktigt bra tycker jag. Vi har producerat poäng framåt också, så det känns bra. Du gick in i säsongen nu och var en av de viktigaste spelarna från start här. Har det betytt någonting för dig själv? Ja, det är klart. Jag hade en liten genombrottssäsong förra säsongen och kände väl att jag ville ta mer ansvar den här säsongen. Och det känner jag att jag har gjort ändå och slog mitt eget poängrekord också. Så jag har tagit några steg. Vad händer mer runt dig i anfallszonen än vad du gjort tidigare? Jag försöker ta pucken lite rakare mot mål och skapa lite situationer och sådär. Så det jag jobbar mycket med. Och sen blir det ju du och Linus Persson och Törngren här då, det har ju varit bingo. Ja, jo, men vi har kommit in bra tillsammans och tycker vi kompletterar varandra på ett bra sätt. Så det är bara att fortsätta. Vad säger du om din säsong här då? Det har ju kommit mer och mer. Ja, det känns som att det har lossnat lite här på slutet nu och det är bara att köra på liksom. Och det är nu det roliga börjar, så att nu gäller det att vara bra liksom. Du hittar en växel till där när du kom i lag med Linus Persson och Nygård då, och ni lever ju jävla, får man säga, motståndarna med en fart. Ja, jag tycker vi har spelat bra här. Var väl en liten dipp där mot Rögle, men annars tycker jag vi har gjort det riktigt bra liksom i varje match. Så att det är absolut bara att fortsätta och kugga igenom mer liksom. Kommer höja sig ett snabbt nu på alla spelare liksom, så att det gäller att snappa upp lite. Skellefteå som motståndare? Ja, det kommer bli tufft. Det kommer nog vara tajta matcher tror jag varje, så att det gäller att jobba hårt och förtjäna lite tur liksom, så att då kan det gå vägen. Det är klart att det har varit en kämpig säsong med skador och sådana grejer, men det är glömt nu den här tiden på året. Alla har egentligen småkrämpor, så jag sticker nog inte ut. Jag får för mig att din hockey som du spelar, den energiska, tuffa, passar bättre i ett slutspel. Ja, men det har förhoppningen att det ska göra. Det är ju väldigt jämna, tajta matcher där du möter samma motståndare varannan kväll, så det brukar bli lite grinigt och det brukar passa mig rätt bra, så det gäller bara att plocka fram det bästa igen. Vad tänker du om Skellefteå? Bra hockeylag, fantastisk första kedja, stabilt målvaktsspel. Slutade femma i serien, vi fyra om inte på samma poäng, så det är en värdig motståndare i en kvartsfinal, absolut. Ja, Gustav Rydahl, Råtorp, ett slagskott över vattnet här, nu får du vara med i ett slutspel. Ja, det ska bli jävligt kul. Det ska bli roliga matcher mot Skellefteå och jag bara in och gå så. Kom in här för en dryg månad sedan. Hur har det varit att spela för Färjestad då? Jo, men det har varit riktigt roligt. Kom in bra i gruppen, bra spelare, bra coacher. Så det har varit enkelt. Vad tänker du för slutspelet? Det ska ju vara lite grann din djungel. Nu blir det väl lite mer hårdare spel, så det är där jag trivs. Ska in och gasa liksom och vara jävligt jobbig att möta. Reta upp dem lite. Det finns ju några viktiga backar där också. Är det någonting som ni kommer att prata om, tror du? Fullfölj. Det är redan koll på. Ja, vad tänker du om din egen säsong så här långt? Du lyckas komma med i OS här och stabilt med mycket istid. Ja, som du säger, jag har stabilt hela säsongen. Jag får spela mycket och känner att jag har utvecklats lite mer den här säsongen. Så att det är klart att jag känner ett bra humör och en bra positivitet inför ett slutspel. Något kortare slutspel tidigare, både med Frölunda och Färjestad. Men vad tror du för att det här ska bli riktigt långt, det här slutspelet? Nej, vi har skickligheten som krävs. Det gäller bara att Lars fortsätter spela grymt i kassen och att vi steppar upp försvarsspelet, så tror jag att vi kommer ha en riktigt rolig vår här. Och så skjuter du med från blå? Ja, det vet du fan. Måste få puckar också. Ja, Lars Hagen, din form har kommit här så lagom till slutspelet. Ja, nej, det har känts bra ett bra tag nu, så höjdpunkterna följer varandra här, så det har varit kul. Det har varit många matcher och täta matcher, men det har känts bra. Du har varit med Färjestad tidigare i slutspel och det är ett nytt slutspel. Vad tänker du?
Nej, jag har väl inte haft så bra känsla de tre åren jag har varit här. Så det här har varit absolut den bästa känslan jag har haft. Och även kan tycka bästa hockey jag har spelat. Även fast kanske inte de sista veckorna. Så ja, chansen finns absolut där för något riktigt stort ute i april. Vi kan räcka en bit. Ja, absolut. Det är planen. Lycka till. Tack, tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören. Och Ramirent.